Tjenare. Alla goda tubvänner och andra övriga medverkande också. Jag ska bara ändra lite grann. Jag har faktiskt mått piss, måste jag säga. Jag har ju mått bättre i mina dagar. Men det här är ju bara för att jag satt på den här förbannade stenen där det blev kall och röven. Och jag har ju gjort det för det är inte första gången det här händer. Och att jag inte lär mig att, för det brukar vara så förr när jag gjort samma sak, så tar det en vecka så kommer skiten då som du gjorde nu då. Så att, men jag vill bara tala om att jag inte döende nu i alla fall. Jag lever i allra högsta grad. Och jag skulle hälsa på, eller vi skulle skypa med Christer idag. I morse svensk tid 8:00, men jag orkade inte, jag var så trött. Ändå jag har sovit och sovit, men jag tycker jag är lika trött ändå. Och så har jag ont i min rygg, jag har fått så ont i min rygg. Jag får ge fan, det är både vin och sprit och skit, jag får lägga ner det. Och så njurar och lever där, får hämta sig, återhämta sig, för det kan vara det att det har blivit alldeles för mycket. Och det är inte bra, naturligtvis. Och men när du är äldre man är, med skörare blir man ju. Så att det ska jag dra ner på väsentligt, det har jag lovat mig själv och det kommer jag göra också. Jag kan liksom inte hålla på och dricka på det sättet som jag har gjort. Jag gillar ju vin, jag dricker sällan starksprit, det är mest vin jag dricker faktiskt. Men nu får jag hålla upp ett tag i alla fall och ta det väldigt, väldigt måttligt om inte annat. Christer, om du tittar på den här videon nu, jag hoppas att du fick det mejlet av mig med bilderna från han ifrån Norrland. Han är ju helt makalös den killen till att hitta på och kunna göra med bilder. Jag är häpen alltså. Jag hoppas du fick dem. Jag ska lägga in dem här nu också. Ska visa dem här också. Men jag tänkte det är nästa lördag, Christer. 8:00 kan vi inte sitta på det som jag brukar göra. Idag blev det ju ingenting tyvärr. Jag beklagar det, Christer. Jag sa ju till dig i en video också att det inte är säkert att jag kommer upp idag och gör det. Så jag hoppas du visste det, jag läste det. Men jag hoppas på att vi kan ta nästa lördag, Christer. Då kan vi väl försöka då igen. Så får vi se, så får vi hoppas det går bra. De här bilderna fick jag från en kille i Norrland som har gjort det här gratis till mig. Och nu har han skickat dem med posten också. Och ramat in dem. Eller någon av dem. Kolla på den här bilden här. Se så va. Läs längst ner och det står där nere. Ja. Och det här. Vilka är det som är här? Det ser ni va? De tre heter det, musketörerna. Kan man säga så? Ja, de är helt fantastiska de här bilderna. Jag är så glad för de bilderna så det är inte klokt. Nu ska jag visa en annan sak. Så här ska vi se. Nu ska jag göra så här så jag kan se själv. De här vackra rosorna. Fick jag av en kvinna som ringde på dörren igår. Jag blev så paff och jag blev så ställd. Så det var inte klokt alltså. Och jag har aldrig träffat människan. Aldrig någonsin. Så frågade hon och ringde på dörren om det var Hasse Johansson. Jajamän, sa jag. Ja, jag är en av dina följare, sa hon till mig. Jaha. Och då sa hon sitt alias. Men det vill jag inte säga här. Det gör jag inte. Men en sån underbar god tjej. Alltså. Men jag vill inte bjuda in henne på kaffe. För att jag var ju så snuvig och är fortfarande snörblig. Och jag hör hosta ibland. Så då vill jag inte bjuda in henne på kaffe. Men jag sa det kan bli en annan gång. Får du gärna komma och hälsa på och ta en fika när jag är frisk igen. Ja, frisk och frisk. Det har väl aldrig varit. Men nu är det lite värre. Eller sämre menar jag. Men bara jag blev överraskad. Jag blev så glad. Sicka fina. Och så fick jag tre olika rör. En med C-vitamin, en med kalcium och en med D-vitamin. Vad det var. Den här brustabletten. Alltså men jag...
Jag kan inte hjälpa att folk kommer till mig och lämnar saker så. Jag har aldrig bett om det. Det vill jag poängtera för er alla. Jag har aldrig bett om det och tyckt om att få någonting. Absolut inte. Och sen när folk då gör det ändå av egen fri vilja, uppskattar vad jag gör på tuben och vad jag spelar in och så vidare. Det är klart att det värmer mitt hjärta, absolut. Men det får inte bli så att ni ska skicka grejer till mig. Så det är inte därför jag är här på tuben och håller på med Christer och Mattikainen och Håkan Bergqvist och Per i Eskilstuna och Morgan Ros. Det är inte därför vi gör det här. Vi gör det för att vi ska kämpa tillsammans för att få bort den här regeringen och vi kan få ett vettigt samhälle igen. Det är det handlar om. Men det är inte så att jag inte uppskattar gåvan jag får. Det gör jag verkligen. Men det kan bli lite fel också. Att det kan spåra ur, menar jag. Och det vill jag inte att det ska göra. Absolut inte. Men jag hoppas att ni förstår mig och ursäktar mig. Det är inte att jag är otacksam på något sätt, tvärtom. Men det kan bli lite fel. Och det vill jag inte att det ska bli. Absolut inte. Det var en som skrev en kommentar idag till mig på Swish. Att jag swishar aldrig en krona. Ja, men snälla du som skrev det. Jag har aldrig bett om en krona. Jag har aldrig bett att swisha någonting. Jag har aldrig bett om swish om överhuvudtaget om någonting. Aldrig. Skulle jag göra det. Om man kunde få upp det rutan där nere. Swish och sitt nummer då. Det är mitt bankkonto som jag har som är tomt. Som man kan använda. Då skulle de pengarna gå oavkortat till hemlösa katter och katthem som tar hand om katter och sköter om dem och går till veterinären och räddar deras liv och gör livet drägligt för dem. De pengarna jag skulle få in där, de pengarna skulle gå oavkortat till de här... vi har till exempel Frusna tassar i Kungälv här, en jättefin organisation. Vi har Kottecentralen i Lilla Edet som hjälper kottar och andra vilda djur också. Där är jag medlem, jag betalar 100 kronor om året, tror jag. Men nu har jag inte det numret och det är den länken på min ruta där nere. Jag vet inte hur man gör det, hur man lägger in en sån grej, jag vet inte det. Så därför har jag inte det, men skulle jag få hjälp att göra det så skulle jag tacksamt ta emot pengar till detta då, som jag säger, till katter och djur som far illa och som behöver hjälp, absolut. Så det är inte för personligt bruk, det ska jag be på att tala om. Jag ska redovisa varenda krona jag har skänkt i så fall. Jag kan ju skriva ut utdrag på vad jag har skickat och hur mycket. Så det är inga problem, jag skulle aldrig lura människor på en krona. Det finns ingen anledning i världen. Nej. Igår kväll gick jag om när klockan var 9. För det första så var det så jävla tråkigt på tvn. Hoppas inte den blir smittad nu när jag hostar. Nej, det tror jag inte, men man vet aldrig. Det var så tråkigt på tvn igår så jag trodde jag skulle spy. Så jag tänkte jag går och lägger mig när klockan var 9. Och det var så jävla skönt att lägga sig så tidigt. Och jag sov till morse när klockan var 6:30. Eller var strax före 6:30 innan jag gick upp. Då kommer mina små barn och väcker mig och puffar på mig och lägger sig på mig och spinner och... Ja, då vill de att jag ska komma upp. Då vill de ha mat. Först och främst vill de ha mat. Sen vill de säkert gå ut också. Men maten är prio ett alltså. Så att det är ju bara att pallras upp. Men sen kan man ju gå och lägga sig på soffan igen. När de har gått ut sen. Där kan man ju gå och lägga sig på soffan och slagga lite gärna. Och det gör jag ibland faktiskt. Jag gör det för att jag tycker vad fan ska jag sitta här och glo klockan 6:30 på morgonen för... Nej, jag kan inte sitta framför den här jävla datorn hela tiden heller. Nej, verkligen inte. Jag måste berätta, igår så ringde Per. Igår så ringde Per mig från Eskilstuna. Vilket fint och roligt samtal vi hade. Det är en kille med god ia, så det måste jag säga. Det var en riktig krutgubbe. Krutman ska jag säga, han är ingen gubbe. Men det var en med krut i, det måste jag säga. Jag tycker att jag har mycket krut i mig, men där har vi en som inte skräder orden. Herre, min skapare, han var nästan värre än mig, men han har ju rätt i det han säger. Jag tyckte det var jättebra sagt åt honom det han sa. Bara att han blev avstängd, det hoppas jag verkligen inte. Själv har jag en varning här på YouTube som går ut den 24 april nu, går den ut. Den varningen som ligger. Sen har jag ingen mer. Så att jag får passa mig också. Sedan
Stefan i Pärås. Jag vet inte, jag har schabblat bort ditt telefonnummer av någon anledning. Jag fattar inte, det har bara försvunnit. Skulle uppskatta om du skickat sms eller om du ringde till mig så jag får tillbaka det. För att jag vill gärna ha det. Jag förstår inte hur det kunde bli så jävla tokigt. Jag fattar inte det. Men jag hoppas att du läser och hör detta, Stefan, så löser vi det. Så var det med det. Nu blir det bara att jag slöar resten av dagen. Jag har druckit den här vitamintabletten jag fick och henne då. Par glas. De är jävligt goda. Men det är så här brustabletter. Man löser upp i vatten. De smakar jättegott är det faktiskt. Jag ska köpa fler sådana tuber. Jag är inte YouTube alltså. Jag ska köpa fler sådana vitamintuber. Rör som det heter. Det är ju rörande egentligen. Och det ska jag göra faktiskt. Och ha hemma och ta det varje dag. Faktiskt. Men det börjar rätta till sig nu i alla fall. Va? Som man sa på sällskapsresan. Det var värre i morse men det börjar rätta till sig nu. Men det är det att näsan rinner och man är lite snorig. Men man blir trött också för det blir man ju. Det här skiten det är ju influensa. Ingenting annat. Många tror och skriver med att det är covid-19. Det är fan inte covid-19. Det är inte det minsta. Jag har inga problem med andningen. Inga problem med någonting annat. Det är bara näsan rinner. Och i förrgår så frös jag så in i bomben. Men det gör jag inte idag. När jag har gått över den plåstan. Och jag badade ett par gånger också i varmt vatten. Så att jag tror att det kanske hjälper. Jag vet inte om jag tror det. Så nu har ni fått en liten berättelse idag igen mina vänner. Och Christer som sagt var. Hoppas du fick bilderna jag skickade till dig. Och att vi ses på lördag Christer. Det passar mig bäst på lördag morgon. Klockan 8. Och du är 2 på din tid då. 8, 9, 10, 11, 12. 3 det. Klockan 3 blir det åt dig då. Om det är okej så hoppas jag du säger det i några video eller någonting. Okej. Ha det så bra allihopa. Tjingeling. Jag glömde säga också det. Trevlig helg alla. Okej. Tjingeling.